Hallå och välkommen tillbaka till avsnitt 2. Vi ska fortsätta exakt där vi slutade. Försöka inta... försöka slå ut de här, den här tänker jag. Ja, nu börjar han skjuta. Jag ska försöka ta... Jag vet inte varför jag inte har... Nu får jag... Alltså försöka ta de här och smita upp här. Och komma över här tänker jag. Väldigt många nu som kommer här. Och det är många som kommer där. Är lite för många som kommer här tror jag. Vi flyttar tillbaka lite. De kommer med tung artilleri också. Måste upp en Sherman till. Det är de som kommer med tunga artilleri tror jag. Ja. Jag vet inte om den där är utslagen. Jag tror att han är utslagen. Försöka skydda den där, men vi behöver med dåligt med ammunition också nu. Vi gör så här, vi tar honom som har dåligt ammunition. Är det han eller? Nej, det är han. Han får ta och bemanna den. Jag är där också. Jag tror att den där och dock den är nog värre. Den kommer nog bli beskjuten av den där jävla antitank. Jag är rädd för. Nej, var de där som jäkla massa trupper de har här. Det är visst om man ska ta en ranger tank och åka upp här och som kommer bakom. Det skulle jag kunna göra visserligen. Men där jäken, jag vet inte om man är... Det är stenhård...
för att försöka och... skulle behöva komma dit fort som tusan, men för den här... skjuter sönder, skjuter allt man har. Det är inte varför... firing mode så... jag skulle vilja prova och ta den här faktiskt. Oh, det var inte tank till tror jag. Älskar det. Frågan är, kan jag nå den här? Jag gör sådär, får se. Jag offrar den, bra. Tack. Det var bra, det var riktigt bra. Det var riktigt bra, vart vi av med antitankvapnet där? Då borde vi kunna gå upp med en Sherman där uppe och plöja rejält. Vi hämtar en Sherman. Även en... oh, den är ju nice att kunna få. Reinforcements have arrived. Nej, jag får göra så här. Det går inte, den skjuter all ammunition på den där. Jag tror att det finns en antitankvapen här uppe någonstans också för att... ja, där, men den är trasig egentligen. Den är inte trasig. Då måste jag vara försiktig. Stopp. Jag måste slå ut den där antitankvapnet. Måste jag göra, för den kommer förstöra min... jag har inte chans att se om det här kommer gå. Det är väldigt många som är... åh, scheisse. Nej, jag måste springa. Det här går inte. Det är väldigt många... nere. Jag tror båda två är nere, jag måste vara ärlig. Och den är också ärligt, nice. Antitankvapnet så att... vi drar upp här, vi går med tanken får se. Nice.
Det här kommer vi en lynch. Om man inte har en chans mot... Problemet är att jag kommer inte ha chans mot dem där heller. Där vi får göra så här, vi får gå ut med en gubbe. Vi kollar i, vi har en reparationskit. Och sen så reparerar vi vagnen. Nu borde vi kunna gå upp med den här. Vi går upp med tanken här. Nu avbröt jag deras reparation så att... Ja, den där kom just igen då. Den är just igen död. Vi behöver ta den här punkten. Färdig. Men. Got it, sir. Där nu har vi ju liksom den varianten här, så nu kan vi gå upp med de här som skyddar förut. Det är egentligen bara inte tankvapen vi behöver vara oroliga för. Vänta på att flaggan ska gå upp så vi kan få försvarspositioner. We have captured a strategic position. Ja, vi den. På den som har dålig ammunition, gå upp och ta den där. Got it, sir. En där rifle.
Rifleman får ta den där, för då har vi maskingeväret för rifle. De här två tror jag inte vi kan reparera faktiskt. De här är liksom för dåliga tror jag. För att reparera. Men vi har en Sherman här uppe. Vi skulle kunna flytta upp antitankvapnet. Tänker jag. Jag har en enemy tank kommer upp här. Den small bra. Kommer antitankvapen snart också. Kommer en till tank där uppe. Och där är större. Tror jag. Medium. Antitankvapen där är riktigt grymt. Oh, vad var det? Han har inte chansen där. Där. Nu är båda döda. Jag har kvar min tanks. Den är orörd bra. Och den där tanken är också okej. Okay. Det är dags att gå upp och ta den här positionen tänker jag. Vi får köra upp tanken. Den som var där var död. Den är död nu. De här ska vi ta och skicka upp här också, tänker jag. Åh, jäklar. Han hade antitankvapen. Ja, du kan stå och skjuta, det gör ingenting. Jag tror att mitt vapen är lite starkare än ditt. Där drar vi upp med de här. Har vi lockat fram dem ur deras lilla skydd där. Nu borde det vara fritt framför min tank att komma upp här. Där. Har vi tagit över en punkt till här. Lugnt och sakta, inte snabbt för fram, utan vi kör lugnt och försiktigt, men vi går framåt. De har dött, det är två tank som har dött. Det är fortfarande en tank och en antitank där. Jag skulle behöva skicka upp en antitank till tror jag. Jag har ingen mer antitank tror jag. Nej, det är en antitank jag har. Skickar upp en antitank tänker jag. Sådär. Kan vi skicka upp en supply truck också.
Vi kan ta en... Airborne kan vi ta också. Nej, men de är bra. Reinforcements have arrived. Finally, those airborne infantry are gonna bring the pain. Those crowds won't know what hit them. Reinforcements have arrived. De är rätt starka. Got it, sir. Har vi någon rifle här? Ranger, du kan springa och ta den där. Vi har en enemy tank kommer här uppe. Men han vet inte vad som kommer att träffa dem snart. Så här, pang pang så är han borta. Mitt antitankvapen kommer döda honom väldigt lätt. Yes sir. Där försvann den. Och det kostar mycket för dem att... Där har vi antitankvapen också. Oh, vilken tur att jag såg den. Den ska vi inte... Ska jag se... Tänker jag antitankvapen. Då borde vi kunna ställa den här, tänker jag. Wow! Yes, sir. They've got a zero in. Den är trasig, kan jag säga. Vi kallar ut den och sen får vi se om vi kan försöka ta och reparera den. Vi måste försöka och ta mer trupper här. Jäken som är problemet. Vi gör så här. Vi går hit med min Sherman tank. Jag har en ny tank att kalla in också. Jag är trött på de här nu. Yeah!
när den kör upp sig för min maskingan ska se lite bättre och kan skjuta den här. Slipper jag få beskjutningar härifrån. Vi gör så här, vi kallar in Airborne. Airstrike, nice. Well, let's have our pilots show them how wrong they are. Airstrike, ja, det vet jag exakt vad jag ska ta. Se om jag kan ta dem. Många tank som kommer in nu. Jag måste kalla på förstärkning, tror jag. Nu kommer mitt flyg. Härligt att döda dem där. Nice. De där är så jävla farliga. Fasen. Där är anti-tank. Där är anti-air eller? Heavy AT-air. Alltså jäklar. Ja. Försöker slå ut sluten där också sen. Värsta bunkrar också. Nice. Kommer de extremt mycket gubbar här. Men ja. Jag håller dem borta där redan. Och här är ju bra. Med min nya tank, där kommer den in. Utan där tanken, den där anti... Den här är ju lugnt här i alla fall. De är ju dödsfälla här borta. Jäklar alltså, de har inte en chans. Tre sekunder kvar, ska ta ut den sista också. För de där är dödsfarlig. Airstrike. Här borde vi kunna gå upp med de flesta nu, tänker jag. Rangers, jag kan stoppa in en här. Resten borde kunna komma upp här. Hoppas
sig inte att de skjuter ner mig. Yes, härligt. Jag fick den. Där sprängde de ett. Här det behövs att slå slut. Oh, den där. Här kommer det bli en utmaning, kan jag säga. Den där är riktigt farlig. Jag tänker på att försöka få upp mårtan hade vi. Och där försvann mitt skydd. Jag tänkte ställa mig från. Där va, tänkte jag. Det är väldigt många som kommer här nu. Det är väldigt mycket rött här. Nu har vi två tanks här. Precis, inte den där jäveln kan ta en. Det var ont om munition. Det är skitbra. Vi har 1000 kvar att använda. Vi kan ta en airdrop. Så jag tänkte försöka ta och slå ut den här eller tanken. Den där är en heavy AT-tank. Försöka sätta den där någonstans. Jag kan ta en airdrop också och droppa den och sen snabbt skjuta en granat på den bara. Men då offrar jag de här. Och så bara 100 så att vi kan prova en gång får se. Bara för skojs skull. Går det så är det bra för då kan jag använda en till annat. Så där ja. Det var rätt smidigt. Så kan jag göra så här också. Och slå ut. Det är billigt. 100 är skitbilligt. Nice. Om vi kan klara oss hela vägen. Bra. Det här är ju snack om att offra en enhet alltså, men det är riktigt bra, för de här är ruggigt farliga. Nu har de ingen anti-air, alltså anti-air eller någonting här. Vad jag vet. Det innebär att vi kan ta en airstrike här nu och bombardera dem totalt.
Airdroppen är väldigt airborne är riktigt bra. Och där vi kan skjuta fram det här lite. Framåtskjutande försvarsställning. Vi har ju de här också. De kommer nog kanske gå bort hit, men det är ganska mycket. Jag tror de får vara kvar en stund, tänker jag. Det här borde vi lösa, tycker jag. Vi har ingen tank här dock. Vi skulle kunna gå med den tanken här, och tänker jag. Gå med den också. Jag har ingen aning om de har fler anti-tank här någonstans. Det märker vi, men... Hade de! Ja, vi kan... Härligt, härligt. Han sköt i. Han sköt och missa. Där. Yes, sir. Vi beställer en Ranger, tänker jag. Ser bra ut än så länge, tycker jag. Vi kan också ta en airdrop när vi ändå kan. Spränga bort dem där och hyran där borta. Man får till en ny... Bye bye. Nice. De försökte, men det sket sig. De har 4 kontrollpunkter kvar. Jag tänkte vi ska gå framåt lite snabbt nu och ta de här punkterna. Nu borde vi kunna göra. De är så starka, de är ju liksom riktigt starka. Man kan också reparera fiendens tanks. Nu har vi kallat upp en Rangers här uppe. Ska se, där är en. Vi går upp här kanske, se vad som finns här uppe. Kan vi droppa airborne bakom gränsen här, så att säga. Tagit ganska strategiska punkter här nu, så att ska
siktar mycket till honom som kan komma förbi här. Yes, sir. Nice. Då har vi dem säkrade också. Kanon, då har vi dem. Tre punkterna säkra. Där har vi en fiende också. Där är en fiende. Ta airstrike här då. Vi kallar upp den uppe. Aha. Så. Varför ni inte vill... Där är ju bara... Är det bara stoppa droppa ner airdrop nu? En sån här airborne. Ta kontroll, för nu har vi kontroll på den här punkten. Kommer vara väldigt, väldigt, väldigt snart nu. Sista punkten här uppe. Nu tar vi över den här punkten. We have captured a strategic position. The battalion is granting you additional resources for your fantastic progress, but expect fierce enemy resistance. We've captured a strategic position. Great job. You've made Uncle Sam proud. Jäkla många tank som kommer. Pickar upp. Alla tanks är uppe, tänker jag. Yeah.
Jag tar bort varenda lilla liten rö. Där! Varenda röd prick är borta nu från kartan. Jag anser mig själv att jag har klarat det här bra. Tumma upp klippet om ni gillar det här, så ses vi igen nästa gång. Om ni vill se mer så ses vi då. Ha det gött allihopa. Hej då.